Tjena ikvällen. Ja, sitter jag här igen en stund. Håller på och läser, svarar på brev och allt på det. Jag ska bara stänga av telefonen här för laddningen nästan sagt. Jag såg inte det. Ja, så var det med det. Jag har fått ett brev från en kvinna i Sverige, någonstans i Sverige. Någonstans i Sverige. Där hon sökte härbärge. Ja, det var roligt. Nu ska jag läsa ett brev igen. Okej, lyssna nu noga och betänk detta budskap. Vad står en feministisk regering för? Hej Hasse. Vi såg också detta med poliskvinnan som blev utsatt för dessa kulturpersonligheter. Ett litet utlägg från vad en feministisk regering står för. Den ser till att jämställdhetsperspektivet finns med i olika med i politikernas politikens utformning på bred front, både i det nationella och internationella arbetet. Kvinnor och män ska ha samma makt att forma samhället och sina egna liv, som är en mänsklig rättighet och en demokrati- och rättvisefråga. Detta finns att läsa ur regeringsformen. En kvinnlig polis blir attackerad av busar som gör henne till åtlöje. Detta händer inte bara kvinnliga poliser utan även män. Ja, det har vi ju sett. Jag har med sett att de står där och gapar och skriker på dem och gör ingenting. Ser och hör vi någon reaktion från den feministiska regeringen hur de tycker att detta får fortgå? Vi har sett hur kvinnlig vakt blev brutalt nedslagen och mördad på sitt arbete då hon ensam skulle föra bort en livsfarlig fånge. Hon liten som en docka, han stod som ett hus. Ändå fick hon göra detta helt själv. Kvinnor bör ha samma rätt i arbete, men man måste betänka att situationer kan uppstå som man inte kan bemästra som ensam kvinna. Hur som helst så hade det kanske även hänt en polisman i samma situation. Man undrar varför hon inte kallade på förstärkning och att han beslutat att ta hand om vederbörandes träck. Inte konstigt att det fortsätter. Det går ju inte en dag i Sverige att man får dessa nyheter om hur våra myndighetspersoner blir utsatta gång på gång. I denna stund får vi också veta att det inte blir mer pengar till polisen. Det var väl väntat. Inte nog med att polisen blir kränkta av drägget. Det blir de ju även från politiskt håll. Även vi svenska medborgare kränks av regeringens olika yttranden om att vi är rasister. Det verkar vara det lättaste argumentet man kan komma med. Feminister och regeringen tillåter månggifte, hedersvåld och mord. Även hustru och barnmisshandel på en kulturberikare. Det ni fäster blicken på är vita mäns våld i nära relationer. Det är för att det är lätt för sig. Då flertalet av dessa män kommer från länder utanför EU och där är det fullt tillåtet att misshandla sina fruar och barn, för det står i Koranen. Ej heller är det av religiösa skäl som kvinnor tvingas bära slöja. Det är av tvång för att styra och ha makt över sina kvinnor. Svenska män kan också begå våldtäkt men inte i grupp. Det gör man i länder som förtrycker kvinnor i krig just för att förnedra och få dessa att bli utstötta ifrån sina familjer. Feministisk regering, det är så här ni har ställt till det. Tycker ni det är bra ur feministiskt perspektiv? Behövs det sägas mer om en regering som säger sig stå för jämlikhet och att båda män och kvinnor ska ha samma makt att forma samhället och sina egna liv? Ur ett jämställdhetsperspektiv.
på bred front både i det nationella och internationella arbetet. Jag undrar bara vem ni tänkte på då ni fastställde dessa ord i skrift. För inte har jag sett till något av detta i er politik. Så vem är det ni menar ska kunna ha dessa egenskaper då poliser blir kränkta och hånade? Och värst av allt blir mördad. Var är ni? Var håller ni hus? Vilket land regerar ni i? Har ni regeringsmakt eller inte? Vi ser det inte komma på 7 år. Eller är det bara ett dockskåp som man bara kan titta på medan ni leker? Ja, det var denna kvinnan i Sverige. Någonstans i Sverige. Jag kan hålla med. Jag kan bara hålla med. Det är så jävla sjukt det här samhället, så det är klokt. Som hon sa där, att det var inte bara kvinnor som blev hånade och fjantade. Den där killen som stod där blev utskälld och blev så attackerad av en invandrare. Men han gjorde ingenting och kompisen tog bakom lite längre bak och tittade på bara. Inte gjorde de ett jävla skit åt den här jäveln. Hade det varit Kalle, SHA70, som hade stått där framför det där buset, då hade han fått tugga asfalt. Det kan jag lova. Tyvärr är ju inte Kalle i tjänst eller jobbar inte som polis längre. Jag skulle gärna vilja se honom i tjänst igen. Absolut. Jag skulle vilja se honom som rikspolischef. Absolut. Men jag är rädd för att han är väldigt välkommen inom poliskåren igen med tanke på hur han har kritiserat dem här på YouTube och sin kanal. Det är tråkigt, men jag skulle gärna vilja se det faktiskt. Det hade varit kanon. Ja. Det är Palma beklämmande med allt det här regeringen, alltså det är något fruktansvärt. Jag bara undrar som många andra, vi pratar om det varje dag ju. Hur långt ska det gå? Och nu i Kristianstad, 3 stycken skjutna där. Och så åker buset till sjukhuset som är tvungna att stänga dörren och ha vakter runt omkring för att förhindra dem här. Alltså ni hör ju själva vilket jävla land vi lever i. Det här är ju för fan Mogadishu. Eller lilla Afghanistan, eller Pakistan. Ja, vi har ju Pakistan, den saken är klar. Ja, fy fan, jag spyr åt det. Men vi är på att säga så, mina vänner. Ha en fortsatt trevlig tisdagkväll. Så syns vi och hörs vi. Tjingeling.